ska det handla om ofrivillig ensamhet bland barn och unga, något som oftast varken syns eller hörs. Enligt Stiftelsen Friends kartläggning så känner sig var fjärde elev i grundskolan idag ensam och utanför. Och en av många unga som drabbas av ofrivillig ensamhet är 14-åriga Isabel Gravelej, idag aktiv i Stiftelsen Friends barn- och ungdomsråd. God morgon och välkommen hit, Isabel. God morgon, tack så mycket. Varmt välkommen. Vi säger också välkommen till Maja Frankel som är generalsekreterare på Stiftelsen Friends. Tack. Ja, Isabel, du drabbades ju av ofrivillig ensamhet när du gick på mellanstadiet. Mm. Hur skulle du beskriva den tiden? Vad var det som hände? Alltså, jag var ny i klassen. Jag hade precis flyttat ner till Skåne från Stockholm och började en helt ny klass med helt nya elever. Och jag kände väl att ja, men de höll sig undan från mig. De umgicks inte med mig. De frågade inte om jag ville vara med. Och jag var väl allmänt ensam under ett tag. Mm. Så det var liksom ingen tydlig, så här, vad ska man säga, klassisk mobbning låter ju knäppt. Men det var ingenting som syntes riktigt. Nej, alltså jag gick ju ensam då och då. Men lärarna brydde sig inte. De tänkte väl att det var något så här tillfälligt. Att mina vänner hade gått iväg en snabbis liksom. Så det var ingen som brydde sig, för de tyckte inte det såg ut som att jag liksom var utsatt för någonting heller. Men hade du någon att prata? Kunde du vända dig till någon och berätta liksom hur det kändes? Alltså jag valde ju inte vända mig till någon av någon anledning. Jag vet inte varför. Och jag tänker väl att det kanske var för att jag inte ville att någon skulle bli ledsen för att jag var ensam eller för att jag var utsatt. Så att jag valde ju att hålla det för mig själv. Du liksom skyddade dina föräldrar för det på något sätt? Ja, exakt. Jag kände väl att... ja, men om jag berättar att jag blir utsatt för det här så kanske de blir ledsna. Mm. Men nu vet jag att det bara är för att de bryr sig om en och vill veta att man mår bra. Liksom. Mm. Hur fick under den här tiden det här pågick, hur mådde du då? Hur kände du? Alltså, i början tänkte jag väl att de kanske bara var så lite chockade av att det kommer nya elever. De kanske inte var jättevana vid det. Men sen efter ett tag så insåg jag att de kanske inte faktiskt vill vara med mig. Så att jag mådde inte jättebra efter ett tag efter jag fick reda på att, det var liksom att de inte ville umgås med mig. Mm. Maja, det här är ju ett tydligt exempel då på ofrivillig ensamhet som verkligen känns, som drabbar. Och dessutom är det här någonting som ökar, och att det är så många som 25% visar er kartläggning från i höstas. Mm. Hur ser du på det här fenomenet? Nej, men det är ju en jätteallvarlig situation, och vi tror ju att vi behöver börja se den här ofrivilliga ensamheten som en del av mobbningsbegreppet. Mm. Alltså det är en annan form av ofrivillig exkludering. Och vi behöver komma ihåg också att det här är ju en situation för tusentals barn och unga i Sverige som inte har någon som frågar hur helgen har varit, eller som inte har någon att naturligt sitta bredvid i matsalen med, eller som bara känner sig väldigt osynliga, berättar ju många för oss. Att det är som att jag inte finns, eller att mitt deltagande är villkorat av andra. Det är möjligt att jag får vara med om någon är sjuk, men då är det liksom aldrig upp till mig, och det spelar ingen roll om jag är där, för det är ingen som ser det. Mm. En jättejobbig känsla förstås. Alltså Isabel vittnar ju om att hon inte berättade för någon. Är det vanligt förekommande? Det är jättevanligt förekommande, och det finns ju många gånger, precis som du säger, ett slags stigma att prata om ensamhet. Men då vill jag bara poängtera det, att ensamhet i sig är ju inget negativt, och särskilt inte när den är självvald. Alltså, vi väljer ju många gånger att vara ensamma, men den ofrivilliga ensamheten är inte självvald. Det finns ingenting i den som vi själva äger eller kan kontrollera, utan det liksom villkoras av andra. Och vi ser ju att många barn väljer att inte berätta på grund av skam eller det här stigmat. Mm. Och ja, så det behöver vi verkligen ta på allvar och göra någonting åt. Är man ensam så är det inte den personens fel. Det är aldrig den personens fel. Men vi ska också komma ihåg att väldigt många, ser vi i vår senaste rapport, som är ensamma, har också väldigt lågt förtroende för vuxenvärlden. Och var femte elev då i årskurs 6-9 säger att de inte har någon vuxen att vända sig till om de har blivit utsatta för något eller oroliga. Och det är ju en signal som vi behöver ta på stort, stort allvar. Det måste vi ändra på. Vi säger ju, det syns inte, det hörs inte. Och Isabel, som du säger, du valde ju att inte berätta för dina föräldrar, för du ville inte att de skulle bli ledsna. Men det finns ju lärare och pedagoger och rastvakter och vuxna på skolan. Mm. Varför såg inte de? Varför hörde inte de? Alltså jag vet inte. Det känns som att lärare liksom inte ser verkligheten, vad som faktiskt händer. Mm. För att det känns som att de är liksom för dåligt utbildade inom just ofrivillig ensamhet och mobbning. Och det känns som att de måste lära sig mer om hur det faktiskt ser ut, och att det inte alltid är jättesynligt. Mm. Utan att det är ganska enkelt att dölja det. Mm. Både utan den som är utsatt och den som utsätter. Mm. Vad var det som gjorde att situationen vände för dig? Alltså jag vet inte riktigt. Det var väl kanske att
från idrottslektioner att fler och fler vågade komma fram till slut. Och att när en kom fram så vågade fler komma fram till mig liksom och umgås med mig. Och till slut så hade jag ju vänner. Och jag valde att känna så här, men det kanske bara var en tillfällig grej. Och jag kände väl då att jag kanske inte ville tänka på att jag inte var deras vänner för att de var taskiga mot mig. Utan att jag mer tänker att nu har jag i alla fall vänner och det är jag nöjd över att ha liksom. Maja, du har tagit fram en lista till föräldrar som riktar sig till föräldrar så att man ska veta vad man ska titta efter. Ska vi ta och titta igenom den lite grann med liksom hur man ska upptäcka ofrivillig ensamhet? Prata med barnet är första punkten och det kan ju låta självklart. Men... Ja, men det kan låta självklart, men många gånger så behöver vi vuxna tänka på att inte föröva vår egen sociala stress eller oro på barnet. Kanske till exempel kan vara bättre att fråga barnet vad har du gjort idag på rasten? Eller berätta om något som har varit bra, berätta om något som har känts mindre bra istället för att vi ofta frågar barn, vilka har du lekt med idag? Eller att vi utgår alltid från att alla barn har en här naturlig plats eller vänner i skolan. Så att tänka på det, vara närvarande, lyssna, ge barnet tid att och validera barnets känslor. Lära dem sätta ord på kanske skillnaden mellan den här ofrivilliga ensamheten och den självvalda positiva ensamheten. Dessutom ska man förstås prata med skolan och vidare söka kunskap och hjälp. Men jag tänkte fastna lite grann vid den här punkten. Överför inte din oro på barnet. Vad menar ni med det? Nej, men vi menar just det att det finns ju en slags norm att, att vi ska ha väldigt många vänner och vara väldigt sociala. Och, många gånger så kanske vi överför den här stressen på barnen. Att vilka vill bjuda på kalaset och vilka har du lekt med idag? Ja. Vem vill leka med i helgen? Och många barn kanske väljer att vara ensamma ibland och det är någonting positivt. Nu kanske måste lära oss själva att låta barnet definiera sin upplevelse. Att, är det här någonting som är jobbigt för dig? Hur kan vi tillsammans göra någonting åt det? Så att vi ska vara lite vaksamma där på att tänka på hur vi ställer frågor och att verkligen lyssna. Stort tack till er båda två för att ni kom hit och belyste det här ämnet. Och känner man att man är ofrivilligt ensam så kan man givetvis också höra av sig till Friends. Stort tack. Jättebra berättat, Isabel. Tack.